Vi fortsätter. Vi börjar med A. Så har vi 2x upphöjt till 2 så tar jag med 1 är lika med 2 så tar jag med x upphöjt till 2. Okej. Okay. Det bästa vi kan göra är samla alla konstanter i höger led och alla variabler i vänster led. Så har jag variabel här. Jag ska samla den till vänster led. Okej. Okay. Så den här är 0 nu. Och sen konstant där så samlar jag också till höger led. Så den är 0 nu. Så har jag 3. X upphöjt till 2 är lika med 3. Sen dividerar vi med 3. Dividerar vi med 3. Så har vi, den här är 1. Så har jag X upphöjt till 2 är lika med 1. Så X måste vara, om vi tar ut en ur till båda, har vi positiv, negativ 1. Så X av 1 är lika med 1. Och x av 2 är lika med negativ 1. Det är bra att skriva på det här sättet hela tiden så att ni är vana vid. Senare när det blir mer komplicerat så ni är ganska tvungna att skriva x av 1 och x av 2. Inte plus och minus hela tiden. Okej. Okay. Där b. Så har vi 2x. Multiplicerar med parentes x minus 1. Addera med 2, multiplicera med x minus 3 i parentes, är lika med 0. Okej? Så om vi multiplicerar in så har vi 2x upphöjt till 2, subtraherar med 2x, addera med 2x. Om vi multiplicerar den, jag multiplicerar det in där också. Okej? Så 2x nu, och sen negativ 6, är lika med 0. Så den här är 0. Så har vi 2x upphöjt till 2, minus 6, är lika med 0. Så har vi plus 6 där, plus 6. Så den här är 0. Så har vi 2x upphöjt till 2 är lika med 6. Dividerar vi med 2, dividerar vi med 2. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 3. Tar vi ut den ur till båda, så har vi x är lika med positiv negativ roten ur 3, eller ungefär. Jag räknar igen. Så har vi 3 roten ur 1,73. Positiv negativ också. Så skriver jag här bredvid x av 1 är lika med roten ur 3 eller ungefär 1,73. Och sen x av 2 är negativ roten ur 3 eller ungefär 1, negativ 1,73. Varför skriver jag roten ur 3? Därför att om frågan är att ni ska skriva på exakt rötter, då måste ni skriva roten ur 3, inte med 1,73. Därför att 1,73 är inte exakt, det är bara ungefär. Okej, okay. Ska vi se. C. Så har vi x, så tar jag med 1 i parentes. I kvadrat, addera med 2x är lika med 3. Och då har vi kvadreringsregel som säger så här. X upphöjt till 2, subtraherar med 2, multiplicerar med x, multiplicerar med 1. Addera med 1 upphöjt till 2. Och sen vi har 2x där, den är lika med 3. Som ni ser, den här är också, det blir negativ 2x, så den här, hela den där är blir 0. Så har vi x upphöjt till 2, addera med 1 är lika med 3. Så drar vi båda led med 1. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 2. Tar vi roten ur av båda så får vi x är lika med positiv negativ roten ur 2. Förlåt. Eller ungefär, om jag kommer ihåg rätt nu då, 1,41. Kanske. Ska vi titta om det, om jag har rätt där. 2. Ja, 41. 1,41 ungefär. Plus minus där då. Så x av 1 är lika med roten ur 2. Eller ungefär 1,41. Och x av 2 är negativ roten ur 2. Eller ungefär negativ 1,41. D nu då, sista. Så har vi kvadreringsregel. På den här så har vi 2x
y paréntesis, a dar a mat, 2 multiplicar met 2x multiplicar met 3, a dar a mat, 3 opuit il 2, elica mat, 12x, a dar a mat 13. So, jag har expanderat den. Serie 4, x opuit il 2, a dar a mat, 12x, a dar a mat 9, elica mat, 12x, a dar a mat 13. Så om vi subtraherar båda led med 12x, med 12x, och sen med 9 där, så att den här är 0, den här är 0, den här är 0. Så är det 4, x upphöjt till 2 är lika med 4, dividerar vi båda led med 4, med 4, så är det x upphöjt till 2 är lika med 1. Tar vi ruten ur båda, så är det x är lika med positiv, negativ 1. Så x sub 1 är lika med 1, x sub 2 är lika med negativ 1.